Hej Erik! Hej Thomas! Berätta mer om dig. Jo, jag heter Erik och är 47 år. Har jobbat på Redpill i 7 år. Ja, det betyder att du började 2013, va? Yes, i augusti 2013 började jag på Redpill. Ja. Hur kommer det sig att du började på Redpill just 2013? Vad hände då? Jo, jag hade jobbat länge på ett stort konsultföretag och det var många kollegor som hade slutat och precis vid det tillfället så var det en gammal projektkollega till mig som kontaktade mig och undrade om jag var intresserad av att jobba på Redpill, för de hade en hel del att göra inom det området jag jobbade då. Ja, vad var det som lockade? Framförallt var det väl Redpills uttalade strategi att jobba med öppen källkod, nästan på ett ideologiskt plan, att vi väljer alltid öppen källkod framför proprietära produkter. Och det lockade mig väldigt mycket. Nu har det gått 7 år och du är fortfarande kvar här. Vad är det som har gjort att du har stannat kvar hos Redpill Linpro under de här 7 åren? Redpill tycker jag, det är ganska litet, i alla fall jämfört med vad jag var innan, och det känns väldigt familjärt. Det är en homogen grupp utvecklare som jag trivs med, och företaget satsar framåt och jag håller på och växer här i Göteborg, men organiskt och inte genom en massa uppköp och annat, vilket gör att vi kan bygga en företagskultur på ett annat sätt än när det är så här stora sammanslagningar och sådär då. Och det har blivit så här under hela tiden då. Mm. Men du, den som ser den här filmen och kanske får för sig att söka jobb, kanske in i en jobbsökarprocess och kanske rent av söka jobb här på Redpill Linpro, vad kan du ge för råd till den personen? Sök! klart enkelt råd. Ja. Ja, men du, vad är viktigast för dig i ditt jobb här på Redpill Linpro? Förutom att jag får utvecklas i den rollen jag är och få intressanta uppdrag, så en sak som man ofta missar när det gäller utvecklare är att utvecklare är väldigt teknikintresserade normalt och vill ha bra grejer att jobba med. Och tidigare år har jag upplevt att det kan snålas med så, nej men du har redan en skärm, du behöver ingen ny skärm. Så här är det aldrig några problem med att få bra utrustning, och det tycker jag är... Jag tror att många chefer underskattar hur viktigt det är för utvecklare. Att hålla en utvecklare på gott humör, det är A och O. Och om du då ska lägga 3000 kronor på en extra skärm, så är det en ganska billig försäkring mot en uppsägning snart. Är det så här då på Redpill Linpro, tycker du? Ja, jag tycker det. Jag tycker det är jättebra. Bra. Ja, tack så mycket Erik för att du tog dig tid att vara med i den här korta filmen om hur det är att jobba på Redpill Linpro. Tack så bra Thomas.